Svensson. Ni var ju här hos mig för en tid sedan för att ni hade sömnproblem. Och jag gav er då receptet på ett par tabletter och att ni kunde ta en liten smula konjak före sänggåendet. Nu undrar jag, hur har det fungerat för er, herr Svensson? Jo, pillren ligger jag nog lite efter med. Men konjaken, det ligger jag nog före ett par månader.